Om vi börjar med att titta på de programvaror vi kommer att använda oss av genom kursen, så vi kan väl börja att titta lite snabbt på Audacity. Det hittar du på audacityteam.org, och Audacity är ett program du kan använda för att hantera ljud. En tämligen enkel installationsprocess tar oss till programmet Audacity, som ser ut på det här viset, där vi kan spela upp musiksnuttar och editera. Vi kan zooma runt i ljudfilerna som vi har tagit in och hantera ljudet. Vi kan lägga på effekter och mycket, mycket annat i Audacity, som är ett fritt program att använda sig av. Nästa program som vi kommer att använda oss när vi har gjort våra ljudeffekter får bli ett grafikprogram. GIMP.org är ett utav många grafikprogram vi kan använda oss av. Om vi har en licens på Photoshop, så kan man naturligtvis använda Photoshop om man är mer bekant med det. Om man sitter på Windows så finns alltid möjligheten att använda Paint.net och så vidare. Men i kursen så tänker jag mig kanske först och främst att vi använder GIMP eller Photoshop för detta. GIMP laddar du hem ifrån GIMP.org som sagt, och det ser ut ungefär på det där sättet. Nu har jag öppnat en liten bild här. GIMP är ett av de programmen som ger dig lösa paneler att hantera. Så lager har vi här borta, toolboxen har vi här, och logotypen, eller vad det är någonting som vi arbetar med, har vi i mitten här. Alla de här toolbarsen är lösa, och vi kan alltid högerklicka på bilden för att göra saker och ting. Nästan alla kommandon i GIMP kommer vi åt med att högerklicka på själva bilden. Så i GIMP så kan vi då hantera olika bilder och göra olika saker som har med bildhantering att göra. Nästa program som vi kommer att vilja använda oss av i kursen är programmet Blender. Blender laddar du hem ifrån blender.org, och Blender är det programmet man kan använda sig av för att skapa objekt i vår 3D-värld. Blender ser ut på det här sättet. Det är ett mycket bra 3D-program som vi kan använda oss av för att rita saker och skapa saker i en 3D-miljö i. Här har jag dragit upp standardobjektet i Blender som heter Suzanne. Och i Blender så kan du rita geometriska figurer, du kan animera och mycket, mycket annat. Sista programmet är nog det som vi kommer att stöta på mest i kursen, och det är ju naturligtvis vår spelmotor Unity. Unity heter ju närmare bestämt det programmet som vi kommer att använda oss av genom hela kursen för att skapa våra alster. Unity får du genom att surfa till unity3d.com och klicka på Get Unity. Kan nämnas redan nu att Unity finns i två versioner. Den finns i en så kallad Personal Edition och den finns i en Professional Edition. Professional Edition kostar ungefär $75 i månaden att prenumerera på. Personal Edition är gratis för oss vanliga människor. Om du använder Unity i en professionell miljö, om du vill använda Unity för att skapa riktiga spel som ska säljas så att säga, så vill man naturligtvis att man använder Professional Edition. Men för allt vad utveckling heter, specifikt kursen, så räcker absolut Personal Edition gott och väl. Det som då skiljer Personal och Professional Edition åt vad det gäller Unity, så är det några saker som skiljer faktiskt. I Personal Edition så får man leva med att varje spel man tillverkar har en splash screen där det står att spelet är gjort med Unity. Det finns en del analytiska saker
för att hantera spelet som inte finns med i Personal Edition. Det finns en del skuggor som vi kan säga som så att skuggor efter figurer som du har gjort i Personal Edition blir lite kantigare än om du använder Professional Edition. Sen enligt mig den stora skillnaden i Professional Edition så har man möjligheten att få ett mörkt gränssnitt medan man i Personal Edition bara måste använda sig av det ljusa gränssnittet. Den viktigaste punkten dock är att komma ihåg att allt vad funktionalitet heter, mer eller mindre, är samma i Personal Edition och Professional Edition. Så bara för att du använder Personal Edition på din dator för att skapa dina alster så innebär inte det att det är saker och ting som du missar, så att säga. Du kan göra vilket spel som helst med Personal Edition eller Professional Edition. Det är bara det att det finns vissa saker som är lite annorlunda om du har gjort spelet i Personal eller Professional. Vad det gäller den här kursen så kommer vi inte att märka någon som helst skillnad på huruvida vi använder Personal eller Professional Edition utav Unity. Vi laddar hem Unity genom att klicka på Free Download och så laddar vi ner en installer där. När du tar den här installern så kommer den att välja automatiskt om det är för Mac-plattformen eller för PC-plattformen. Unity finns både för Windows och för macOS. Här på jobbet så använder jag macOS, så när jag sitter på jobbet och jobbar med mina Unity-projekt så använder jag en Mac. Hemma så kör jag PC och det är inga konstigheter alls att fortsätta och jobba vidare på sin kreation på Windows och sen när jag kommer tillbaka till jobbet så kan jag fortsätta på jobbet med min kreation och använda macOS där. Det finns inga som helst skillnader däremellan. Den version utav Unity som används just nu är 5.2.2. Den versionen kom den 21 oktober. Unity kommer i nya versioner titt som tätt. Jag skulle nog säga att det kommer en ny major-version i alla fall någon gång om året. Det är dock inte så jättemycket som skiljer de olika versionerna åt, i alla fall inte på ytan. Det tillkommer lite mer saker under huven så att säga, men själva spelpoängen så att säga, den är densamma. Enda riktiga stora saker som har tillkommit var nog i version 4.3, om jag inte minns fel, där vi fick stöd för att göra 2D-spel i Unity också. Låt oss nu anta att ni har laddat ner den här lilla pjäsen som klockar in på 2-3 GB ungefär och vi startar igång Unity. Vi möts då av den här rutan där Unity ber oss att skapa ett konto på Unity. Ett sånt konto vill vi ha och om vi inte har ett konto på Unity så klickar vi på Create One. Vi studsar till en webbsida där vi skapar oss vårt konto. Jag har redan gjort mig ett konto på Unity, hör och häpna. Så jag använder e-postadressen som jag skapade kontot med. Och loggar in i Unitys miljö. Jag möts då av den här startskärmen. Vi ser en lista på projekt som jag senast har haft öppet. Vi ser någonstans på disken eller var någonstans på disken som detta projekt finns någonstans. Jag har en Getting Started där jag kan titta på en liten filmsnutt som hälsar mig välkommen till Unity på en mycket hög volym kan jag tycka också kanske. Så där ser i alla fall startskärmen ut. Här väljer jag det projekt som jag vill jobba på.
Jag väljer alltid att placera mitt projekt på, i mitt fall, OneDrive. Jag har OneDrive från Microsoft. Man kan även ha projekterna på Dropbox, men jag tycker det är en ganska smidig lösning att ha sina projekt på en tjänst som på något sätt synkas, vilket gör att jag kan sitta på jobbet och komma hem och bara fortsätta med mitt projekt. Alla filer har synkats däremellan, så att säga. Så där ser startskärmen ut. Om jag vill göra med ett nytt spel så klickar vi på New, och om jag vill öppna ett spel som ligger någon annanstans, om jag har kanske ett USB-minne med ett spel på, så klickar jag på Open-rutan. Jag kan även klicka på mitt konto för att få tillgång till att dels komma till min kontosida och så vidare. Klicka på Ny för att skapa oss ett nytt projekt. Den frågar var någonstans vill jag att projektet ska finnas. Kan väl säga att det ska ligga på min OneDrive. Testing kan jag väl kalla det här projektet. Eller skapade projekt, vi kallar det för testprojektet. Så där. När jag kommer till den här startskärmen och ska skapa mig ett nytt Unity-projekt så får jag här några frågor. Vill jag skapa med ett 2D-spel eller ett 3D-spel? 2D var ju en av nyheterna som kom i Unity här i version 4.3 om jag inte minns fel. Ett 2D-spel påminner till hög utsträckning om ett 3D-spel. Det är ungefär samma saker man gör. Enda skillnaden är att djupet så att säga är borttaget. Inte från alla komponenter ska sägas, men ifrån vissa komponenter. Även om man ska göra ett 2D-spel så kan man mycket väl göra spelet i 3D. Spelet i sig, som spelaren ser det, där kan ju spelaren säga att det här spelet är ett 2D-spel eller är det 3D-spel. Men det beror sig ju, om vi tänker efter lite grann, på hur kameran ser saker och ting. Om vi tittar på ett objekt rakt framifrån så ser ju mer eller mindre objektet ut att vara just i 2D, men i själva verket så kanske objektet har ett djup så att säga. Så därför gör jag normalt sett 3D-projekt. Unity kommer med en så kallad Asset Store som är en enorm lagringsplats för objekt som andra människor har tillverkat. Det finns vissa av de här objekterna som är riktiga standardobjekt och de når vi ifrån rutan där det står Asset Packages. Om vi klickar på den så får vi upp en ruta med olika saker som vi kan välja att ta med i vårat spel. Om vi vill till exempel ha lite kameror med som är lite speciella så kan vi då importera paketet kameror. Om vi vill ha med characters så kan vi då importera det paketet. Om det är environment av olika slag som vi vill ha med så kan vi ta med det. Vi kan ta in partikelsystem, olika typer av fordon, vi har en animerad häst och mycket, mycket annat som vi kan då välja att ta med i projektet. Jag väljer de sakerna jag vill ha med och trycker på Done och Create Project. Skulle det nu vara som så att jag kommer på, ja just det, jag behöver ju ha med det där också. Jag behöver ju ha med den här animerade hästen. Det är inga konstigheter. Vi kan via gränssnittet sedan importera allt vad assets heter. I alla fall assets som är de här standard assetsen så att säga. Alla övriga assets kan vi importera via den så kallade Asset Store som du får med i Unity. Där hoppar det hela igång igen efter en viss tidladdning. Det kan ju vara bra att komma ihåg att när vi gör spel i Unity så är det ganska seriösa grejer som vi håller på att tillverka. Så att det tar tid när vi gör saker och ting i Unity, det är inget konstigt alls faktiskt. Så där ser Unity ut när vi kommer till det.
Tänkte vi kan ta och börja med att titta lite grann på Unitys webbsida. Unitys webbplats är ett ställe du kommer att besöka mycket under den här kursens gång. Jag skojar inte. Unitys webbsida är inte bara ett ställe där du laddar ner programvaran. Det är dessutom en fantastisk resurs till att lära sig saker och ting. Tänkte vi kan ta och titta på några utav höjdpunkterna. På startmenyn så hittar vi ordet learn. Vi trycker på den och det tar oss till unity3d.com/learn. Här hittar du massvis med saker som har med Unity att göra. Du kan hitta tutorials exempelvis om vi tittar där. Här finns det upplagt massvis med projekt, massvis med mindre projekt som du kan lära dig hur man gör. Vill du kolla hur man gör ett till exempel ett sånt här breakout-spel så klickar man där och runt omkring här så har du då normalt sett videos där det förklaras hur man går tillväga och oftast finns det även källkod att ladda ner tillhörande det här projektet. Så unity.com/learn är ett fantastiskt bra ställe att kika på. En del av den här learning centret är live training. Då och då kommer människorna bakom Unity att köra live-sessioner där de live sitter och gör någonting. Under här så ser vi en lista på tidigare tillfällen som har varit och alla tillfällen som de erbjuder spelas in så man kan alltid se dem i efterhand. Här ser vi att om 12 dagar och 9 timmar exempelvis så kommer nästa session som visar hur man fixar en humanoid avatar i Unity, hur man gör en sån. Så under live och under learn och live training finns det massvis med bra resurser. Vilket leder oss till en av de viktigare platserna på Unitys hemsida, dokumentationen. När man tillverkar saker i Unity så händer det ju allt som oftast att man landar i en tillfälle där man inte har en susning om hur man ska gå vidare. Då kommer dokumentationen väl till pass. Snyggt uppspaltad till vänster har vi till exempel allting som har med skriptning att göra. Och vi kan då lära oss att grotta vidare och titta på vad det nu kan vara. Låt oss säga att vi funderar på vad är det här med namespaces för någonting. Då klickar vi på namespaces och uppkommer då en bra förklaring om det. Hela dokumentationen i Unity är riktigt, riktigt bra. Du kan även nå dokumentationen inifrån programmet naturligtvis också. Men det är en av de absoluta höjdpunkterna som jag ser faktiskt med webbsidan som de har. Om ni googlar runt lite grann så kommer ni säkerligen vad det lider att landa på en sida som heter unity3dstudent.com som även det är en resurs där du kan få lära dig massvis med saker om hur Unity fungerar. De har även en hel del små tutorials om hur man gör saker och ting. Nätet är fullt med folk som dels är duktiga på Unity och dels har delat med sig av sina erfarenheter på nätet. Så YouTube är en fantastiskt bra inspirationskälla till hur man kan lära sig saker om Unity. Och vi hoppas ju naturligtvis att den här kursen också kommer att vara en härlig inspirationskälla till att lära sig mer om Unity. Sådär, vi har kikat på lite av de programmen som vi kommer att använda oss av genom kursen och med det får jag lämna er för tillfället. Tack så mycket!